Faktiskt absolut första dag på kontoret, även om jag har jobbat en vecka nu. Det känns jätteroligt. Och du har varit på turné bland alla företag ni äger? Mm, det stämmer. Min första vecka har jag varit runt på våra 5 bolag som vi äger. Så med start i onsdag förra veckan så har jag besökt 3 bolag utanför Stockholm och 2 i Stockholmsregionen. Jag växte upp i Eknässjön utanför Vetlanda. Då har du ändå lite småländsk påbrå i dig och du gillar väl det här att jobba med företag? Ja, absolut, jag gillar att jobba med företag och jag känner mig absolut som en smålänning. Det är jag stolt över. Brukar berätta det när jag får chans. Ni säger att ni är snarare industrialister än kapitalister. Det låter ju väldigt flott. Är det sanning? Ja, det tycker jag absolut är sanning. Industrialister handlar ju att vi tänker mycket mer kring hur företagande ska bli bättre egentligen. Hur ska vi kunna utveckla företag på bästa sätt? Inte tänka så mycket på hur man ska köpa och sälja bolag utan mer tänka att vi ska utveckla, vara med och utveckla bolag på lång sikt. Och du har ju varit med i verkligheten, vill jag på att säga. Du har varit med i operativa sammanhangen så du kan se det här från båda sidor. Ja, det tror jag det känner jag att det är en styrka som jag har med mig in i det här, att jag faktiskt vet hur vardagen för en operativ chef ser ut. Det är mycket som ska hinnas med på kort tid. Många bollar i luften som man måste verkligen välja att prioritera och framförallt omge sig själv med rätt människor, tror jag. Det handlar mycket företagande om också. Så det är nog en erfarenhet jag har med mig. Ni äger något halvdussin företag idag och det kanske ska bli några till, eller vad tror du? Det tror jag vi har ambitionen och önskan om. Vi har 5 bolag nu, fina verksamheter som alltid kan bli lite bättre naturligtvis. Men vi har också möjlighet och en önskan om att bli fler. När du lämnade Eknässjön så flög du inte direkt till Göteborg utan du blev utbytesstudent i Japan. Så du drömmer väl på japanska, eller hur är det? Ja, tyvärr har väl det där språket försvunnit lite grann, men jag blev en utbytesstudent i Japan på gymnasiet. Inspirerades av andra från Vetlanda trakten som åkte till andra länder och tyckte att det där var spännande. Och sen tog jag chansen själv att ta ett år i Japan. Och sen fanns det någon anledning till att du hamnade på Handels i Göteborg? Det var just att Handels som enda utbildning hade en kombination av ekonomi och japanska språket. Men också en möjlighet att vara utbytesstudent i Japan på ett japanskt universitet. Och det var för bra för att tacka nej till helt enkelt. Så du kan ta en ramlösa med Japan och få ett bra affärssnack? Ja, det brukar ju sig bli både öl och sake om man är ute med Japan. Men ramlösa skulle säkert också gå bra. Ja, du har hamnat hos Beijer Invest och det är ju ett mycket framgångsrikt företag. Kan du utveckla lite om företagets filosofi och lite om ditt tänk kring de här frågorna? Ja, Beijer Invest har en lång historik av företagande och att tänka på hur man bäst utvecklar företag. Så det genomsyrar egentligen allting som vi gör här. Hur kan vi bidra till att hjälpa de företag där vi har egentligen fått förmånen att investera att bli ännu bättre? Och på vår hemsida så står det också att personalen är det viktigaste som ett företag har. Och det här är väl också kopplingen till varför just Beijer Invest då kan vara en bra ägare. Jag vet att för att ha ett bra företag på lång sikt så behöver man de bästa medarbetarna. Medarbetare som trivs och stannar och utvecklar företaget. Och för att ha en bra medarbetare som stannar och utvecklas så behöver man ha bra chefer. Och bra chefer, för att de ska stanna, de behöver ha en bra vd. Egentligen som ger en chef en möjlighet att ta ansvar och ge sig in i de områden som man är duktig på. Och för att ha en bra vd så behöver man ha en bra styrelse som i sin tur kan utmana och stötta att ta företaget vidare. Och en bra styrelse i sin tur får man om man är en bra ägare, långsiktig ägare. Och det tror jag att då, den förmånen har vi. Vi kan tillsätta bra styrelser för att vara bra bollplank till en vd. Det ser ut som att både Beijer Invest och du går en spännande framtid till möte, så det måste du väl hålla med om? Ja, jag hoppas det. Det får man utvärdera efterhand, men det känns riktigt roligt det här. Riktigt spännande. Tack så mycket. Lycka till. Mycket.